hörni, vi kör igång en liten vlogg. Don't mind this mess. Det är därför jag behöver ett kontor. Men I'm on it. Jag insåg ju det att jag har ju börjat i fel ände. Ni vet ju det att jag länge har gått i tankar att ta in hjälp, ta in folk, anställa. Men det som slog mig var att varför jag inte riktigt tar tag i det är för att jag är inte bekväm med tanken av att anställa någon och sen jobba från mitt hem. Det blir liksom för nära in på mig. Det blir för intimt. Det kommer liksom krocka här uppe i mitt lilla huvud. Så att vi börjar om. Och så blir första steget att hitta en lokal, ett kontor. Och när jag sen har kommit i ordning där, då kan vi gå på nästa steg, vilket är att ta in någon mer i mitt bolag. Så där är vi på den fronten. Men nu ska jag i alla fall sminka mig lite grann. Och jag är så pepp för att jag har inte... Jag har typ inte kunnat göra det på senaste dagarna. För att min hud har varit kaos. Jag kan lägga in någon bild där hur det såg ut för bara 3 dagar sedan typ. Jag vaknade bara en dag och kände att mitt ansikte var så stramt. Och så torrt. Alltså jag kände inte alls igen texturen på mitt eget ansikte. Alltså när jag tog så här, alltså det var, min hud lossnade typ. Alltså det var på den nivån. Och sen kort därefter så kom det massa prickar. Och jag kände bara att, hjälp, har jag liksom fått någon reaktion? Är jag allergisk mot någonting? Och sen så skickade jag de här bilderna och rådfrågade Kry och Dr. Svira och allt vad de nu heter. Och vi kom väl fram till att jag var torr. Alltså ni vet, jag hade ju börjat googla. Och jag kom ju fram till att jag hade svamp i huden, jag hade skabb, jag hade, alltså det var ju rena och andra. Jag var extremt torr bara, yttorr tror jag att det kallas, när liksom översta lagret är helt whack. Det har ju säkert att göra med temperatur och vind och kyla, alltså det har ju gått så mycket upp och ner i grader. Men now we're good, jag fick tipsat om 2 så här superfeta krämer från apoteket och nu är det mycket bättre. Hur som helst, jag tänkte att det här ska bli en Q&A vlogg. För att jag har massa frågor som blev över från min senaste mukbang. Så låt mig bara lägga lite foundation så kör vi igång. Några inplanerade aktiviteter du är extra taggad på? Det är en kul fråga. Har jag något dock? Det första som comes to mind är att jag nu 2 helger framöver kommer få besök av jävla tjejer. Alltså mina vänner från way back. Cornelia minns ni nog fan om ni är riktiga OGs. Och sen så kommer en tjej som heter Alva helgen därefter. Så att det ska bli sjukt kul. Alltså att jag fortfarande typ är lite sjuk. Eller låter lite sjuk. Jag är ju inte sjuk. Det här har jag alltså hållit i nu sen mitten av december typ. Jag förstår inte. Borde jag söka vård? Jag får ju rätt lite hälsoångest. Så att nu bokade jag faktiskt in en sån här vad heter det? Alltså hälsokontroll. Hälsokontroll XL Plus. Har jag köpt. Så man tar massa rörblod och bara kollar typ allt. Så nu kommer jag gå och göra det. Bara för att kunna utesluta att jag är svårt sjuk liksom. Men jag har aktiviteter. Det och sen att mitt andra brorsbarn ska födas såklart. Jag ska bli faster till en flicka vilken fucking dag som helst. Kan man kalla det för en aktivitet och att Jennifer ska föda barn. Men ni fattar. Och apropå det så ska jag hoppa på tåg till Gävle idag för att vara barnvakt till lastan. Vad gör du helst på en första dejt? Jag tror jag är ganska tråkig där. Ganska basic. Alltså jag skulle säga typ så här, ta ett glas. Ja, vad kan man säga? Jag är en enkel tjej. Alltså jag kan inte tänka mig något värre än att typ göra något äventyrligt på en första dejt. Alltså typ så här klättra. Nej. Absolut en drink, ett glas och sen så har jag också gärna planer efter så att jag inte behöver bli långvarig om det inte känns bra. Så ni gör. Sminket done och solen är alltså på besök. Jag är helt chockad. Jag vet inte när jag såg den senast. Känns också som att den alltid kommer när jag ska lämna den stan. Och så kommer jag liksom hem till lite pressing jävla. Men sure. Jag har fått en fråga. Berätta om nästa släpp. Och det gör jag ju så gärna, så gärna. Så att den här delen av videon blir reklam för mitt varumärke LXA. Vårt nästa släpp är ju nu på tisdag. Den 31/1. Det är i alla fall ett ganska litet släpp. Det är inga nya styles eller modeller. Utan det är produkter som vi har haft i lager tidigare. Som ni har älskat. Som vi älskar. Gör sig väldigt bra både på kvinnor och män. Så dagens outfit är då ett av plaggen. Det här är våran fleece som inte har funnits i svart tidigare. Så det är väldigt spännande. Jag älskar den här och den här är ju typ älskad av exakt alla. Alltså min bror har den här i alla färger. Min pappa, massa killkompisar, massa tjejkompisar. Den är otrolig. Den är så skön. Den har de här tumhålen men man kan ju också givetvis. Den har den här dragkedjan som man kan justera själv hur man vill ha den. Och den här lilla diskreta stilrena loggan. Och den här fyller vi också på i våran färg Berry Blue som sålde slut alldeles för snabbt senast. Men vad man förstår, alltså den här färgen
Det här är typ en av de färgerna vi har som jag är absolut mest nöjd med. Det är en så smickrande blå, alltså jag, ja, jag älskar den. Och på vår fleece så finns det ju såna här som alltså man lätt liksom kan dra in och vika upp så. Och sen är det någonting jag kan och vi på LXA kan, så är det ju hoodies. Så vi släpper våran tidigare succé hoodie, Stockholm Print hoodie, i svart med vitt tryck. Det här trycket som jag är så nöjd med, som vi jobbade på så länge. Vi har också gjort luvan på hoodien lite större, lite bredare och ännu mysigare. Och till hoodie självklart våra tried and true sweatpants. Gud, de hade jag på mig i morse så de kanske är lite, kanske har lite frukostmur på sig. You know them by now. De har det här ikoniska waistbandet. De är väldigt långa i benen. Det är de mest smickrande mjukisbyxorna på marknaden, om jag får säga det själv. Och de här tillsammans med hoodien blir ju ett så klockrent sätt, va? Alltså resa outfit, mys outfit, gå på stan outfit med liksom en oversized kappa över hoodien. Mm. Och samma hoodie och samma sweatpants släpper vi även i den här otroliga bruna. Den här bruna blev så bra. Jag har nog aldrig sett en mer perfekt brun, tror jag. Undrar om det här kanske kommer bli min favorit. Och så har vi sweatpantsen då i samma bruna. Och som sagt då, hela det här släppet är ju väldigt unisex. Jag får ju väldigt ofta frågor från killar och män, typ så här: när släpper ni för herrar? Men snälla ni, alla våra hoodies och sweatpants och fleece gör ju sig lika bra på er. Jag säger bara det, alltså de här sweatpantsen på killar till exempel, alltså blir lite kär nästan. Ja, det här kommer bli ett superdropp i alla fall, som jag vet att ni kommer uppskatta så mycket. Så be ready, det kan gå fort. Så ses vi på tisdag på lxathelabel.com. Okej, jag började lämna in två returer innan jag åker till tåget. One down, one to go. Och det ena var Postnord och det andra var skänka. Alltså det där är, varför kan man inte göra en butik som tar emot både Postnord, DHL och skänka och allt vad det nu finns. Det är liksom olika på alla, fattar ni? Varför kan man inte samla alla på ett ställe liksom? Dagens fundering. Jag kan drag myself down sen. Ja, jag håller på och packar här i bak, för att nu börjar som sagt närma sig mitt tågs avgångstid. Så, din wishlist just nu. Och nu skulle jag faktiskt säga att allra högst på den listan är ett eget kontor. Men om jag ska tänka mer mindre materiella ting, så jag har länge varit på jakt efter ett par moonboots, men just den modellen som jag är ute efter verkar vara slutsåld exakt överallt. Sen har jag länge varit intresserad av att köpa en kartering. Men alltså jag vågar typ inte gå in i de där butikerna själv. Alltså, sen måste hitta någon som vill göra det med mig. Och sen tycker jag att de här Mason går jag inte fram till, jag, det är väl franskt. De tote väskorna är väldigt väldigt fina i blått och grönt och rött och alla är fina. Och sen har jag länge velat haft en ny lampa till vardagsrummet, men det har jag faktiskt köpt och det kommer ni få se senare i den här vloggen. Då är jag hemma. Hallå sötnos. Och det serveras. Men mamma, det här är jättegott. Nu ska vi blåsa lite grann. Får vänta lite. Ja. Bra. Får jag vara med? Gillar du sång? Nej. Sång? Nej. Sång? Nej. Sång? Nej. Nej. Ska vi ta den till bordet? Jag tror han är redan nu. Bra save. Så, ska vi gå till bordet?
ingenting idag för. Kolla, så mycket lyxfrukost. Vill du stänga av musiken bara? Okej, hörni. Hej. Ursäkta avbrottet. Men det råkade bli så att vi fick en ny familjemedlem igår. Alltså det är så sjukt. Det var alltså där efter frukosten igår så ringde William från BB och sa nu är hon här. Och vi blev ju så chockade, vilket är så orimligt, för att vi visste ju att det var på gång. Men det var ju liksom inte därför vi skulle ha hand om Aston. Oj vad det blev så roligt. Alltså vi tog ju hand om Aston för att Jennifer och William skulle få lite egen tid och vila upp sig typ inför förlossningen. Men vi hade ju ingen aning om att det faktiskt skulle dra igång eller hända. Men så blev det. Så jag är alltså fast till en liten tjej. Det är ju så sjukt. Så att igår, ja, vi var väl lite överväldigade igår. Så att jag hade inte ens en tanke på att filma faktiskt. Efter frukosten där så grät vi ju lite och sen så åkte vi med Aston tillbaka till Falun, till hans mormor och morfar, så att han var liksom närmare sina föräldrar när de skulle få komma hem med hans lilla syster. Det är så sjukt. Och nu i alla fall sitter vi i bilen på väg till Stockholm. Jag, mamma och pappa. Fast som jag nämnde lite snabbt så jag beställt en ny lampa som jag tror att jag behöver, eller vet att jag behöver hjälp med att montera upp. Och så ska vi också se Brynäs matchen, för de vägrar ju missa en match. Och ja, vi tänker att vi tar hem lite sushi och ser den tillsammans i min lägenhet då. Så det blir jättebra, får vi hänga lite idag också. Och sen åker de hem och sen har jag egna planer ikväll med två tjejkompisar. Okej, det var nog tur att jag tog hit hjälp. Det är alltså hur många såna här som helst som ska hängas på. Åh, herregud. Och måste liksom då ta upp ugglan och alltså det här, ja. It's gonna take a village. Ja, vi sätter igång i periodpausen för nu har ju den här jävla hockeyn börjat då. Heja, heja. Då vill vi ha en edamame. Yes. En tempura roll. Sen en tempura special roll. En yakiniku. Och en laxavokado 10 bitar. Går det bra med hälften av så kvällsterollax? Ja, det blir jättebra. Och skulle vi kunna få lite extra ingefära också om det är möjligt? Nej. Ja, det är bra så. Alltså de här var ju grymma, fan han får. Salt tror jag. Eller är det sesam? Ja, rostade sesamfrön. Mm. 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 Fantastiskt. Det är snäppet av så här annars. Brynäs i Pavry då, det första i matchen. Johansson. Nej. Där står inte släppiga. Olesen upptäcker att Brynäs skulle gå in. Bra läsa Olesen. Mm. Jag kom på att det är ingen idé att försöka. Herregud. Nu, vi är klara i alla fall. Och mamma och pappa har fått en kopp från min nya Nespresso-maskin. För 5 timmars hårt arbete. Det var ni. Det var verkligen grym lön. Det var ni värda. Skål. Och jag firar alltså med ett glas bubbel. För att jag ska ju inte köra hem som de här. Utan jag ska ju ut på stan. Jag ska på middag med Maja och Cornelia på ett ställe som heter... Vad heter det nu då? Vinverket. Jag har aldrig varit där, men det ska vara en jättemysig vinbar.
Men nu ska ni få se lampan. Bara bam bam bam. Ba. Oj, alltså jag vet inte, den kanske inte riktigt gör sig rättvisa på. Jo, men ni ser. Alltså, har ni sett något så vackert? Det blev liksom bättre än vad jag hade förväntat mig. Tack för hjälpen! Nu är jag färdig fixad. Klockan är alltså 8:30 och vi har bord 8:15. Så jag ska börja röra mig snart. Jag skulle egentligen ha mött dem för länge sedan och tagit en fördrink och sådär, men den här lampan som jag nu också sitter och bundrar, så det var absolut värt det. Men den tog ju sina timmar att få upp. Men wow, jag är så nöjd. Alltså, ni kommer ju få se den mer. Ska vi ta en fråga? Just det här är ju för fan en Q&A-vlog. Man bara, vad mycket frågor jag har svarat på. Din guilty pleasure. Ja, jag läser ju bloggbevakning ibland. Det är ju verkligen en guilty pleasure. För det ska man ju. Alltså, nej, men det ska man inte göra. Alltså, det, ja. Men jag gör det ibland, så. Sen har jag fått rött, vitt eller rosé, vilket är passande. Nu, eftersom jag ska iväg och dricka lite vin. Jag är 100% en rödvintjej. 100%. Alltså, om jag skulle ranka så skulle det vara rött, vitt, rosé. Och det här var en miss. Hur kändes det att bo själv första gången? Jag ska snart flytta ut. Gud, alltså jag har lite förträngt typ första tiden. Eller förträngt, jag minns väl typ snarare inte. Alltså så här första året i Stockholm. Vad gjorde jag ens? Jag vet typ inte. Men det jag minns är att när mamma och pappa lämnade mig och jag skulle sova min första natt, då grät det. Alltså då grät det ju på ett sätt. Och jag vet att mamma sa också att hon grät hela bilresan hem. Det var så mycket blandade känslor. Det var ju, alltså det var jätteläskigt. Jag bodde liksom, jag flyttade ju till en annan stad. Jag flyttade ju inte bara hemifrån, utan jag flyttade ju till en helt annan stad. Det var ju en jävla chansning ändå, måste jag säga. Och jag fattar inte hur jag vågade typ, för jag hade inte vågat idag. Men det blev ju otroligt bra och jag kom in i det väldigt snabbt, det här med att bo själv. Och det är jag väldigt tacksam för. Jag älskar ju verkligen att bo själv. Alltså det, jag är som gjort för det, tror jag. Och sen att det känns jobbigt i början, det är väl jävligt naturligt. Men jag tror också att det är ett jävligt naturligt steg att ta. Att flytta ifrån sina föräldrar och att bo själv. Jag tror det är sjukt nyttigt att bo själv någon period i livet liksom. Men ja, nu måste jag nog möta upp tjejerna och så ska vi ha en mysig